När Brandstorps nuvarande träkyrka byggdes i slutet av 1600-talet ersatte den ett medeltida träkapell som flyttades hit på 1620-talet, men som efter kort tid befanns vara i så dåligt skick att det revs. Brandstorps kyrka byggdes under ledning av byggmästare Anders som från Jönköping. Senare byggdes kyrkan till. Vapenhuset i väster byggdes år 1700 och sakristian öster om koret tillkom cirka 50 år senare. Samtidigt som kyrkans innertak försågs med målningar av Johan Kinnerus från Jönköping som kanske mest känd för att tillsammans med Johan Christian Petersson dekorerat Habo kyrka. Jag återkommer strax till kyrkans vackra målningar. Klockstapeln som är placerad utanför kyrkogården uppfördes 1708. I mitten av 1800-talet kläddes stapeln med bräder, men fodret som var rödmålat avlägsnades 1963 och stapeln fick då sin nuvarande färgsättning. Och sydväst om kyrkan ligger ett bårhus. Vid en sockenstämma 1792 beslutade man att en bord ämnad som förvaringsutrymme för redskap, ved och dylikt skulle uppföras i närheten av kyrkan. När kyrkostämman 1930 och fått Byggnadsstyrelsens tillstånd att uppföra ett vårhus inne på kyrkogården använde man virke från den gamla boden till gavlarna. Men även timret från en nyligen riven äldre byggnad i trakten kom då till användning i långväggarna. Nu ska vi återvända till kyrkan och se oss omkring där inne. Då Kinerus fick uppdraget att utföra målningarna i Brandstorps kyrka hade han redan erfarenhet från att ha målat Barnarps kyrka och han hade dessutom som gesäll hjälpt sin lärare Edvard Orm då denne 1729 utförde målningssviten i Hakarps kyrka. Han har framställt fem scener i taket, en i var korsarm och en i den förhöjda kolmitten. Målningarna i koltaket återger treenigheten och försoningen. I korsmitten ser vi yttersta domen, där de rättfärdiga ses till vänster. Det förtappade kastas i den eviga elden till höger. I den södra delen av taket skildras tre händelser ur Första Mosebok. Evas skapelse, syndafallet och utdrivandet ur paradiset. Lägg märke till hur konstnären avbildat djuren i paradiset. En elefant hade han sannolikt inte sett på riktigt, utan bara hört talas om. I norra korsarmen gestaltas uppståndelsen och här har Kinerus även låtit avbilda Brandstorps kyrka. Och Helvetesframställningen återfinns på sin traditionella plats ovanför orgelläktaren i västra delen av kyrkan. Predikstolen är byggd 1702 av Jonas Ullberg den äldre, som kom från Velinga i Västergötland. Den har fyra bildfält där Jesus och tre av evangelisterna är avbildade. Från vänster till höger finns Matteus, Markus Jesus och Lukas. I trappräcket finns en avbildning av aposteln Johannes. På predikstolen finns också ett timglas med glas för tidmätning av hel och halv timma. Altaruppsatsen är från 1749 och troligen tillverkad av sonen till västgötasnidaren Johan Ullberg. Han har visserligen inte signerat sitt verk, men man tror att han var den mycket produktive skånske träsnidaren Johan Ullberg den yngre kallad. Han var en av de mest kända av bildhuggarna i Skåne under 1700-talet och hade börjat med att kombinera sitt bildhuggeri med att bedriva gästgiveri i Hurva. Men eftersom han inte hade laglig rätt att bedriva hantverk utpekades han 1749 som bönhas, alltså samma år som han gjorde altaruppsatsen hit till kyrkan. Han flyttade därför och upprättade istället en verkstad i Finja utanför Hässleholm och därifrån kunde han mer ostört och med stor framgång bedriva sin verksamhet. Altaruppsatsen skänktes till kyrkan av, som det står, enkefru välbordna fru Katarina Barre efter dess saliga Herres avled överstelöjtnanten välbordne herr Johan Adolf Hård. Deras båda vapensköldar med namn flankerar predellan. Johan Adolf Fords till vänster och Katarina Silvesparres till höger. Under kyrkans kor finns en gravkammare inrättad för en Hård av Segerstad. Den sista att gravsättas i kammaren som rymmer 13 kistor varav sju är barnkistor var häradshövdingen Ture Hård, död 1786. en Hård av Segerstads jättelika vapensköldar flankerar altaruppsatsen. Till vänster finns den över Johan Adolf Hård. Vapenskölden över Adolf Hård i motsatta hörnet omges av anträd, till höger hans mors och till vänster hans fars. Dopfunten i snidad furu är en gåva av herratsskrivaren Johan Bånge och skänktes till kyrkan någon gång under andra halvan av 1700-talet. Ett krucifix som finns i sakristen är från omkring år 1700. På väggarna finner vi lampetter av skulpterad furu, troligen skapad av Johan Ullberg den äldre omkring år 1700. När kyrkan byggdes om 1877-78 anförskaffades en orgelbyggd av Andreas Åberg i Karlskrona samtidigt som fasaden ritades av arkitekt Ludvig Haverman som var yngre bror till den mer kände Johan Adolf Haverman. 1944 installerades en ny orgel byggd av Lindegrens Orgelbyggeri. Denna orgel flyttades då bakåt och byggdes delvis in i vapenhusvinden. Den nuvarande orgeln är dock tillverkad 2007 av Ålems orgelverkstad men man har låtit bevara Havermans gamla fasad.